I den här serien kommer jag utforska Alex's Caves. En relativt ny mod som jag försökt spela tidigare. Det gick inte så jättebra så jag tog bort den inspelningen. Men vi provar igen. Alex's Caves är en mod som lägger till, tror det är 3 nya grottor. Kan vara fler. Och det är inte vilka grottor som helst. Det är alltså nya biomer. Det finns loot där inne som vi aldrig sett tidigare. Mob som vi aldrig sett tidigare. Block som vi aldrig sett tidigare. Kristaller. Magiska ting. Och det är olika teman på de här. Det första vi måste göra det är att ta oss faktiskt under marken. Och inte för att hitta en av de här grottorna, utan för att hitta Cave Tablet, Cave Codex och ett Spelunkery Table. Jag har väl lagt in lite andra Quality of Life moddar, bland annat då Alex's Mobs, hans förra mod, som jag tyckte var väldigt trevligt. Det finns massa olika djur här. Sälar har vi till exempel. Åh nej, Skellewag är min värsta fiende. Ja, hur som helst, vi måste dra ner lite träd först för att kunna börja. Vi måste ner under marken. Det är noshörningar där nere som lever tillsammans med raccoons. Nice. Vi har får här borta och det vi skulle kunna göra är att typ färga dem alla gula och göra en gul säng, så har vi i alla fall det. Va, va, va! Nu har jag ingenting att klippa med för vi kan inte göra en shear. Nej, det måste vara järn, ja, precis. Ibland i moddat, vet du, då kan man få andra typer av shears. Jag vill ett träsvärd och slår ihjäl de här jävlarna. Smack! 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 Nej! Smack! Smack! Gött! Vi kan få en sleeping bag eller så kan vi sätta vår spawnpunkt med en säng. Och det tycker jag vi gör. Sen vore det även trevligt med lite läder så jag kan göra en backpack, så det ska vi fixa här. Bam. En läder. Här har vi jättemycket läder som står och väntar. Där, en backpack kostar ju 4 läder, 4 string och en kista. Så stringen kommer vi nog få allt eftersom. Men nu går vi nog ner här om vi inte behöver någonting att äta först. Jag har 4 kött på mig. Vi kan ta med lite kycklingar också i fickan. Ba, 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 ba. Nästa steg är sten. Ba. Och nästa steg är stenverktyg. De här grottgrejerna med spelunkeborden där, de är jättesvåra att hitta. Märkte jag när jag hade provspelat där. Så det kommer jag ha stora problem att hitta. Men vi ska försöka vårt bästa. Vi ska springa runt här i grottorna och verkligen titta. Jag tror jag ska komma ner ganska långt i alla fall. Skaparen tipsar om att man ska hitta mineshafts och sånt. Och leta liksom kring det. Jag tror inte jag hade så mycket tur sist när jag gjorde det. Men jag kan hoppas på det den här gången att det går bättre. Här har vi järn. All right, vi sticker ner här. Nu är vi ju typ på Deep Slate redan. Åh, jävlar! Jäklar! Åh, mamma mia. Ja, det fanns järn där uppe i alla fall. Det är ju bra. Passar vi på här och steker upp lite järn så länge. Vi tittar runt vad som finns här. Det jag letar efter är ju... alltså, det är små hus. Under marken. Inte hus som är villagers hus, utan... det är byggnader. Och man ser att det är något speciellt med dem. Så jäkla svårt. Jäkla, vad hög volym jag har. 8 järn. Ska vi ta och fixa en pickaxe direkt, kanske? Så där... har vi det om det skulle skita sig. Men nu drar vi ner. Oh, just det. Jag hade glömt bort något väldigt viktigt här. Sköld. Det här är jätteviktigt i grottor. Skölda mig! Haha! Ska vi se om vi hittar något kul här nere. Tror jag hittat byggnaden här borta. Ska se om det är den. Och att jag måste blöma massa mobs innan. Som den här jäken äckel skrätt. Not today, thank you! Yes, det är nog en sån. Treblans, här har vi den. Alex's Caves, det gick snabbt. Så det vi har är en bokhylla här som vi kommer använda oss av. Och en till vi kan ta det. Åh, en sitta string också. I den här baron då. Yes! Hur många fick vi? 7 stycken cave tablets. Perfekt, det här är ju asbra. Där har vi också ett spelunkery table, den ska vi ta med oss. Det här blir så jäkla bra. Mer string, tackar, tackar. Och där har vi ännu... åh, det här är jättebra. Nu har vi så mycket en backpack också. Åh, gud vad skönt. Den sätter vi där. Så när du trycker på B så får jag upp min lilla backpack. Då kan vi lägga in grejer i den här. Vad är det? Jag ser Dia där också. Ja, men herregud. Vad är du för någon då? Vad är du? Du är en kackelacka. Herregud. En diamantbit fick vi. Lala. Men kanske du undrar, vad ska jag göra med det här då? Vi ska strax reda på det. Vi ska bara mörda den här. Och vi behöver en sak till. Oh, jävla mimik! Helvete vad rädd jag blev! Oh, Jesus! Jesus, my Jesus! Die, you son of a bee sting! Oh, gud vad bra! Åh, oh, fick jag där då? Mimics ger ju artefakter. Och, wow, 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 wow!
Kitty slippers, creepers avoid the wearer. Nice. Den tar vi. Sätter på oss lite kattskor. Så nu kan jag få creepers huvudet. Det är ju asbra. Så hittar vi... Yes! Det är precis det jag ville ha! Guld! Det var det vi behövde. Fy fan vad bra. Åh, nu kommer det zombies överallt här. Jag måste dra. Gotta get good. Så det vi måste göra nu det är att ta oss i säkerhet någonstans. Jag tror jag tar och klättrar upp. Hej creepers, är ni rädda för mig? Oh jävlar! Och det vi ska göra är att titta i det här spelunkibordet. Om jag kommer upp någonstans. Här var den övervåning. Det låter så jäkla mycket. Jag måste fixa mat också. Jag får min sista köttbit nu. Ska vi se. Här var det vatten in till en vattengrotta eller? Spindel. Kommer inte ihåg vart jag kom ifrån. Men det här blir jättebra tror jag. Oh, det är en mineshaft. Vi skulle kunna bara kolla in den här mineshaften. Ta den här dian först också. Har vi två. Två dian. Bra. Jag har säkert missat massa när jag sprungit förbi där nere i grottan. Men vi ska titta på den här först. Sen ska vi ta spelunkibordet. Man vet aldrig, det kan finnas lite matbitar i de här. Åh nej, åh nej, åh nej. Ha! Åh du, ditt äckliga äckel, bort med det. Åh nej, där blev jag poisonerad. Åh, jag hatar de där spindlarna. Jag har ingen mat kvar heller. Åh, jag tappar bort mig här inne. Bäh, det här kommer inte gå. Går aldrig. Den där vill jag snabbt hitta lite loot här, bara så jag kan gå upp igen. Men när jag ändå har en sån här tänker jag ska fan inte lämna den här skiten. Jag har ingen mat, nu har det här min sista köttbit. Åh, titta, det var ju bra att jag gick ner här. Nu är jag nöjd. Nu fick jag skatter. Så, nu har jag 4 dia. Nu går vi upp. Åh, jag ser ljuset, Jonathan. Jag ska bara se till och skaffa lite käk. Jag vet inte om jag kommer upp på någon jävla berg nu eller någonting. Se vart jag hamnar. Ja, det var ett berg. Okej. Okay. Ska vi se till att hitta käk och skulle vi kunna göra direkt i vattnet. För jag måste ju kunna sprinta och sånt. Vad är klockan? Åh, det är bara noon. Om ens där va? Jo, solen håller på att gå ner. Jag har inte satt spån en enda gång. Kanske borde göra det. Men jag ska hoppa ner här nu och så fixa lite fisk. Sen ska vi kolla på det här spelunkibordet. Och det är ett jäkla äventyr i sig. Och vi kommer inte lyckas första gången tror jag. För det är skitsvårt. Det är verkligen helt jävla omöjligt. Vi ska smälta lite också. Medan vi fixar fisk. Jäklar, jag fick en hel stack med guld. Så, då ska vi se om vi hittar någon fisk här nere. Delfiner? Nej, inte än. Oh, jag vill inte åka ut för långt heller. Jag måste nog sätta spån här. För jag kom på att det finns ju skellywags här i. Det vill man inte vara med om de ute. Mest hemska som finns i hela Alexas mob. Det är de här jävla skellywags. Så, vi tar en säng. Och så sätter vi spån. Så, skönt. Nu behöver jag inte vara rädd för någonting. Jack, vänta. Det är superdjupt här. Det är fisk. Men det är inte den fisk jag vill ha, men det är fisk. Jag vet inte vad det är för fisk. Är det Alexas mobbfisk eller? Nej, det är ju såna här. De kan man ju... Ja, man kan äta dem. Men man kan inte steka upp dem. Det jag vill ha är ju typ lax eller... Åh, typ bara tropiska fiskar. Gud, vad tråkigt. Jag kan inte simma heller. Eller ja, simma. Men inte sprintsimma kan vi inte göra. Finns det ingen bättre mat? Nej, det är savann. Det finns ingen mat här. Kan jag äta bambu? Nej. Oh, wow. Jag tror jag har hittat redan nu en Alexas mobs cave. Kolla, det är någonting där under. Den är ju helt jävla vattenfylld. Jag vågar inte åka ner här heller. Det är jättedjupt. Det var därför det såg så konstigt ut. Men det här måste vara det. För de där har jag aldrig sett förut. Coolt. Det finns... Jag tror det finns en... Där, precis. Submarine. Alexas Caves. Jag vet inte hur man gör den. Men vi åker tillbaka nu. Så kollar vi spelunkibordet. Vi tar maten alldeles strax. Spelunky. Cave tablet. Och... Nej. Jo, det gör man med papper. Just det. Det är de här jag ska ha. Cave Codex. Precis, det är de man får med, man lägger in papper i en sån här. Precis. Nu ska vi se. Då, som man gör med den här modden är att man använder sig av ett spelunkibord som ser ut så här. Så ett bort lite block så. Jättefint. Oh, järn. Jag är lite distraherad här. Vi ska ha en guldnugget. En bok. Så där. Och sen då en av de här cave-tablerna så får man då en cave compendium. Det här är infoboken från Alexas mob. Så den här är jättesnygg när man öppnar den. Jag kan ta så först så att vi inte blir sprängda av en creeper. Vilket vi inte borde bli för jag har de här jävla fötterna på mig också. Men nu ska vi se. Vi öppnar den här boken och kolla på den här animationen nu. Den är skithäftig. Hidden beneath the surface of the old world lies many unique cave biomes and rare in nature. 5 stycken finns det. Just det, inte bara 3. These cave biomes are sought out not only for their novelty but also due to the various powerful and legendary contents of each. Precis. Det finns så jäkla cool loot här. Man kan få så coola grejer i de här grejerna i grottorna. Jag tror inte man kan crafta de här grejerna utan
vi måste liksom hitta de här föremålen. To uncover more about each of these caves, seek out an underground cabin. Vilket jag har gjort faktiskt. Underground cabins can be occasionally found in caves throughout the overworld. Cartographers can also occasionally sell maps to them, which can also be found in mineshaft chests. Behövde vi inte göra då, helt enkelt. Och de kommer att innehålla också cave tablets som vi har hittat. Vi har 6 stycken kvar. Cave tablets can be placed along with a paper in a spelunker table, another unique find in a cabin. Then one can begin translating the cave tablet. Vilket går ut på att vi ska placera både en cave tablet och ett papper i den här slotten. Och då ser det ut så här. Och det kanske ser jättekonstigt ut det här. Men det vi ska göra, det är en ren gissningslek här. Vi kan använda oss av den här sen när vi har lärt oss de här orden. Men det är där vi ska göra först. Så vi måste hitta ordet gazing här. Och när vi har lärt oss det ordet, då kommer vi också kunna hitta det när vi tittar här med förstoringsglaset. Men just nu så hittar vi inte ett skit. Select a word to attempt a guess. Så vi har 3 försök på oss, tror jag. Nej, vi har 5 försök på oss. Så vi måste hitta ett ord med 6 bokstäver. Vilket, jag vet inte. Börja början ska vi se. Det var 3 bokstäver. Undrar om vi ska räkna mellanrum på något vis. Eller vi måste klicka så här. Åh, gud. Nej. Nej, nu går den sönder. Där nere var det. Okej. Okay. Så en tablet är sönder. Och det här är skitsvårt. Jag lyckades aldrig sist. Nästa ord är submarine. Vilket också är ett föremål som jag vill ha. Jag måste hitta ett långt ord. Nej. Nej. Där. Okej. Okay. Det är skitsvårt där. Jag tror inte jag kommer klara det här. Jag tror jag måste gå ner och leta efter en till sån här. Där fick jag hitta trench. Grejen är att jag måste göra det 3 gånger nu. Misslyckas jag så går tableten sönder. Där hade jag bara tur. Zone. Finns det något här, ska vi se. Complete 2 more translations to earn cave codex. Titta på orden. Finns det någonting? Nej. Det är väl när jag lärt mig orden. Det är det som är det krångliga här. Åh. Oh, det här är ju ett minigame som inte riktigt passar mig. Vi ska se om vi kan. Åh, nej. Nej. Där nere var det. Åh. Oh, okej. Okay. 3 codex är kvar. Tablet menar jag. Nej, det är bara gissa. Det är jävla gissningslek där. Mage. One. Ja, ah, nu ser vi precis. Waves. Men hur ska man komma ihåg det? Apple. Sista tableten. Har du en ledtråd där? Det är ett jättelångt ord. Gissa på att det är det. Hej. Det står ett jävligt långt ord. Jag vet ju inte vad mellanrummen är här. Nu är det kört. Där. Nu har jag inga mer. Det var den sista. I alla fall, när vi har fått en sån här scroll så ska vi lägga papper runt den. Då får vi en karta till den här caven. Men nu har vi faktiskt en undervattenscave här. Dock så kommer vi inte ner i den. För att vi har ingen submarine. Det finns ingen info i boken heller hur man får en submarine. Så jag gissar på att vi kommer hitta det sen. Kanske i grottan, jag vet inte. Men ska vi göra så här, vi sätter upp vår lilla bas här bara. Borde vi göra faktiskt en pickaxe av diamant. Så vi har det. Håller den mycket, mycket längre än en järnpicka. Sen ska vi se vad vi kan behålla med oss. Vi kan ta trä, pinnar, järn. Ska vi göra rustning av. Guld vet jag inte om vi behöver ta med oss. Kol ska vi ta med oss. Och de här. Chest piece. Byxor. Hjälm och skor. Nu har jag en hel rustning. Så. Ta även med järnet om vi behöver göra. Vi kan göra väldigt grann nu, va? Ja, det gör vi. Yxa och spad. Så, nu är jag fullgearad. Vi tar och sätter igång. Och vad ska jag göra? Yxa får vore ju trevligt. Den här grottan är ju rätt cool. Man ser att den sträcker sig här över också. Jättestort hål. Och här nere är det till och med en struktur som ser jätteintressant ut. Som jag skulle vilja åka ner till. För det kan vara där det finns en kista. Och det kanske finns submarine där. Jag har fått för mig att just den biomen här liknar typ Subnautica. Så det vore så coolt att se den. Får ta och steka upp lite kelp bara. Det är såhär nödmat. Sen såg jag, vi hade ju delfiner där. Så jag skulle kunna mata dem med den här fisken jag har. Jag har antar att de äter tropical fish. Åh gud, vad dålig mat det här är. Det är så jäkla dåligt. Okej, okay, come fishy fishy. Fast du är ingen fishy fishy för du är däggdjur. Men kom hit så ska du få fisk. Kan mata dig med den. Blir du glad då? Får jag Dolphins Grace? Visa mig skatten. Och den var jättelångt bort. Vart fan tog du vägen? Här borta. Åh, det gick så fort jag inte stod med mig min båt. Herregud. Det är en ny. Var tog du vägen? Delfinen! Där du! Du försvann. Det här var lite speciellt. Är det ett träd jag ser? Det är ett hål i grottan här. Så såg jag ett träd. Skitkonstigt. Ja, den där den försvann i alla fall. Men finns det nog får kanske? Kan en säng? Vi får ta oss mer till savannen då faktiskt. Ja, hur som helst. Tack för att ni har kikat på det första avsnittet i
Alex's Caves. Jag hittade kattskor. Och här nere har vi faktiskt våra grotta. Men jag har inte vågat åka ner hit än för att det är livsfarligt. Det är djupt. Vi kan inte komma ner dit utan att drunkna. Gillar ni den här videon så får ni gärna tumma upp det. Vi kommer ses imorgon i något annat. Nu ska jag dansa en axeldans här tydligen. Bye!